Vad glad jag glir! Oh, hej allihopa! Hej! Jag heter Ahmed. Sven Ahmed. Och jag tillhör dansbandsgruppen. Sven Ahmeds. Ja. Det är en ära för mig att få vara här bland så mycket folk. Ja. Jag är med i dansbandsgrupp. Vi är en enmansgrupp. Och det är jag som är med. Och det är kul. Ja. Det är många som inte tror på mig. Men ja, jag är känd som dansbandsblatten. Och jag vet ju att man, för att lyckas, man måste ju bli populär. Ni vet, folkkär. Så jag tänkte, vem är folkkär? Jag tänkte så. Och så tänkte jag, Kiki Danielsson. Hon är folkkär. Men sen tänkte jag, jag tål inte sprit. Och jag drack, det var ingen som brydde sig när jag låg på marken. Och alla bara, Och så gillar jag inte falukorv heller. Det är inte gott. Nej. Men. Tack. Men sen tänkte jag, ja. Han, ni vet, Pocahontas. Ni vet, Robert Wells. Han är folkkär. Så ska jag bli. Men sen tänkte jag, nej fy fan, man har ändå lite heder. Aldrig i livet. Aldrig i livet. Nej. Men det finns ju en som är folkkär och det är kungen. Ni vet kungen. Men nej, det finns bara en kung för mig. För dansmansblatten och det är han. Christer Sjögren. Titta på han. Vilken man. Till och med på bild, han är så här fin, kopparärrig. Han är fin. Jag vill ni ska hjälpa mig. Och jag har gjort min första samlingsalbum. Eller det är en CD. En singel är det. Det är en demotape. Eller det är en kassett, vanlig kassett. Det är bara 30 sekunder. En cover. Om ni hjälper mig och sjunger med eller så, okej? Okay? Hjälper ni mig? Bra. Jag trycker här. Vänta. Kom igen nu! Allihopa! Kom igen! Tack så mycket! Så blå, du kan aldrig bli. Fattar ni? Ja. Tack så mycket! Tack!